kan inte prata med dig nu. Vem pratar du med? Ingen. Det hoppas jag. Ja, ute då en snabbis. Ja, vi ses sen. Becca. Vem gör du det fri för? Jag tänkte gå ut en stund. Har du stylat? Ja. Finns det mat? Mm. Diskat? Ja, det går snabbt, snälla. Fattar du trögt, eller? Jag måste fatta trögt, eller vill du? Vad sa du? Inget. Ska vi borsta tänderna? Ja. Simon, vänta. Varför? Varför får jag inte komma in? Så vad fan är det som händer där inne egentligen? Hur ska jag förstå när du inte säger någonting? Kom. Nej. Vi går inte mer. Jag pallar inte. Vad fan var det sista jag sa? Jag sov. Jag är vuxen. Jag bestämmer. Vem är det som lagar mat, städar, tar hand om Lisa? Varför har du färgat håret? Du är så fin i mörkt. Du är bara ett barn. Förstår inte hur det känns att titta på dig och se henne. Behöva påminna som att hon är borta. Jag är kvar med er. Vill du veta varför jag gråter? Jag önskar att du var död istället.